Let's Act. That's Las Vegas material. Absolutely amazing. Bra. Fan, grattis. Vad heter, hur säger man Uri på engelska? Uri. Thank you, Uri. Eller vänta, Håkan, snabbare. Snabbare, akta! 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 Hej, vad heter du? Vad heter du? Skit i det förresten. Sanna, jag vill att du tar ett kort här, vilket kort som helst. Ta vilket kort som helst. Ta det snabbt! Har du tagit det? Akta! Akta. Akta benet! Akta! Vad heter du? Vad heter du? Vad heter du? Erik, ta ett kort. Välj vilket du vill. Ta ett kort! Förlåt. Ta det kortet. Titta på det! Snabbare, akta! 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 Här, vad är du? Där är du. Där är du. Vad heter du? Eller, har du en penna? Nej, för det har jag! Okej, okay. Signera ditt kort på den sidan. Den sidan. Snabbare, Håkan! Måste göra nästan. Akta! Akta, har du en penna, Erik? Du har inte en penna. Vänta. Akta! Sanna, vad heter du? Har du ett körkort? Ge mig det körkortet. Perfekt. Vi har Nils-Erik här, Säpo. Vill du känna efter vilket år Nils-Erik är född? Shall I tell you? 1952. Okej. Okay. Berätta vilken månad. Säg vilket datum också. Tala om det. Den 19 april 1952. Stämmer detta, Nils? Det stämmer! Ha? I've been doing phenomenon already in 15 countries. And I have yet not seen such a humorous performance. Vänta. Uri! I know that this is dangerous. But listen, don't dare to stop me on this one. Jaha. Och vad händer nu? Ja. Var är han? Could you say something about this routine? I'll tell you something. I've never seen anything like this before. I just. Alltså, ja, vi går till Sofia. Det här är otäckt alltså.